Här är 100% Färjestad. Ett av lagen, Staffan, det snackades en hel del kring inför säsongen. Du tippade dem som trea. Ja, så det här är en av mina guldfavoriter faktiskt. Och det är trots ganska stor spelaromsättning på nyckelpositioner. Båda målvakterna ut. Lennström ut till exempel. Och såklart man skulle känna av det. Hur, med tanke på det då, hur tycker du det har sett ut? Nej, men enligt förväntan tycker jag att det var topp fyra lag. Det råder inga tvivel om på förhand tyckte jag. Och det har man levt upp till. Sen tycker jag att liksom man inleder första 10 omgångarna väldigt, väldigt starkt. Då spelar man precis liksom genom 3 perioder, 60 minuter jättebra. Sen tyckte jag... Alltid som tittar kritiskt, letar nästan fel. Tyckte att man kunde vinna matcher på att göra en, kanske ibland två bra perioder. Så hade man någon dipp sådär, men det var tillräckligt bra för att vinna matcherna. Och sen hade man en dipp här strax före uppehållet. Där man inte liksom spelade de här 60 minuterna och fick inte heller betalt. Och målvaktsspelet har ju varit liksom en, ja, minst sagt upp och ner. Och det har varit många in och ut och så vidare. Så att, ja, med det sagt så är inte du orolig för Färjestad framåt. Ja, men om man tittar på just målvaktsspelet, som du säger, det var visst en stökig situation här när båda Legacy och Lindman var skadade. Men med de båda på väg tillbaka, om man tittar på hur de inledde säsongen. Alltså, snack. Om liksom smörgåsbord. Ja, det var ju ett avstamp liksom, när de drog igång säsongen, tänkte man. Det var liksom ett statement för hela ligan att du, don't mess with us. Vi är här för att liksom leverera. Och det gjorde de verkligen. De träffade rätt på många utav nyförvärven också. Så att, det har varit en imponerande säsong tycker jag, trots den här lilla dippen här innan uppehållet. Mm. Och en som har riktigt bra koll på Färjestad, det är ju journalisten Johan Ekberg som arbetar på Värmlands Folkblad och säger så här om säsongen hittills. Tittar man på tabellen och ser att Färjestad är tvåa och så lyssnar man på hur det låter bland fans senaste månaden, så hör de inte ihop de två sakerna. Man kan inte tro att ett lag som fortfarande ligger tvåa, för att nästan lite kriskänsla bland många supportrar. Och jag tror väl det är det att man har trott att det här skulle vara, att man kanske börjar ta lite för givet, börja ta vinsterna för givet. Det är lätt att göra det. Och började tro att man skulle vinna alla matcher och att det inte, ja, men att, det, att man inte skulle behöva kämpa för det nästan. Så snarare, och det är också en del som adderar till det här jag pratade om förut, hur sättet som jag upplever just den här perioden, att den är lite unik, att de faktiskt är med i toppen, faktiskt fortfarande häng på Växjö och serievinst liksom. Men fortfarande så är det väldigt många fans som är oroliga. Sen får vi prata snackis, så går ju den största snackisen sista tiden har ju såklart varit att Thomas Mittell valde att peta Marcus Lillis Nilsson där och sätta honom som 13:e forward. Han är en liten polariserande spelare kan man säga, Lillis, bland fansen. Vissa älskar honom för hans små finesser och hans passningar. Vissa har stört sig på honom i flera år i powerplay för att han inte skjuter och så vidare. Så, men nej, det har ju såklart varit en snackis. Men om man ser totalt så det är klart att det likväl skickar en signal till alla. När han petade så låg han delad etta i assistligan i SHL. Kan den som ligger där petas, då kan vem som helst petas. Likväl, Mittell var tydlig när han ställde sig och pratade med oss i lokalmedia om att nu gäller det att prestera, annars så kommer man inte få spela. Att han har gått in i en annan del av säsongen. För att var det någonting vi såg när just Thomas Mittell ledde Färjestad till SM-guld, så var det att han är ganska hänsynslös i sitt sätt att coacha och agera. Då handlar det om att vinna den matchen, och det spelar ingen roll om processer och att man ska hitta form och att man ska hålla igång spelare och så vidare. Den delen av säsongen har Färjestad kommit in i nu, där Mittell coachar för att vinna. Ja, när man pratar om Färjestad så nämner man många X-faktorer ofta. Alltså vilken offensiv. De har Ejdsell som kliver fram. Är det Nygård? Är det Tomášek? Eller mer? Liksom. Det finns ännu fler där. Men dessutom har man en X-faktor som kanske inget annat lag i alla fall. Vi pratar om lika tydligt en tränare i Thomas Mittell som kan förändra liksom, status i laget. Förändra en matchbild, förändra en matchplan. Den tycker jag är läcker. Håller med. Det här är något som han har liksom utbildat sig i under sina år i Nordamerika. Och jag tycker att det är häftigt om man minns tillbaka den här häftiga serien mot Skellefteå. Hur han manövrerade ut dem på ett fysiskt sätt. Trots att de liksom inte kanske var stor favoriter, så tyckte jag att han manövrerade ut dem. Misslyckades i fjol. Tunga skador och så vidare mot Frölunda i kvarten där. Men han har haft lyxen under säsongen att kunna rotera på backarna ganska bekvämt. De har vunnit, fortsätta vinna matcher, roterat på målvakterna. Men här är en kille som kommer i ett slutspel göra det som krävs coachingmässigt. Och då menar jag att han kommer lasta tunga minuter på de spelarna han tycker det heter. Men vad är liksom styrkan? Det gör ju många tränare. Alltså att matcha laget. Men vad är det han har liksom som, ja, men han, uppsida? Det här som jag tycker är häftigt med Thomas, att han delar ut roller. Min finalserie mot Luleå. Delaros, du spelar mot Omark. Det är din uppgift. Bam, bam, bam.
nästa match kanske han delar ut den uppgiften till Linus Johansson. Han har ju så många ingredienser i sin trupp där han har lyxen att kunna dela ut olika roller. Mm. Liksom, ja, men idag får du den där rollen, idag får du den där rollen. Så att han har ju truppen för att kunna göra det också. Jag tycker, Thomas är, han är jätteduktig tränare. Mm, se hur långt han kan leda Färjestad den här säsongen. Ja, men här finns det ju en del att välja bland, eller hur? Nu, målvaktsparet har ju varit bra, speciellt Lindbom då, utropstecken, skadorna har stört. Men David Tomášek, det är ju svårt att liksom frångå hans succé den här säsongen. Ja, men verkligen. Han kom ju från tjeckiska ligan, snittat strax under en poäng per match, gjorde något liknande i KHL. Men kommer in på ett ganska, för mig, otjeckiskt sätt att komma in. Liksom han, stor spelare, kan driva spelet, mjuka, fina handleder, har ett bred verktygslåda någonstans. Och hans liksom samspel med Joakim Nygård och Per Åslund, alltså den kedjan som back, så, ja, man vet om när de är på isen, om jag säger så. Snacka om liksom joker-karaktär också på väg in i ett slutspel. Ja. Liksom, man tänker ju i alla fall inte att det här är en kille man flyttar på då. Vissa spelare har ju den tendensen att inte liksom riktigt trivas i den trafiken, men det kan man ju inte se som ett problem för Tomášek. Det kan vi egentligen bara spekulera om. Vi har ju inte sett honom i ett svenskt slutspel än, och jag är helt säker på att coacherna, alltså motståndarcoacher, kommer ju coacha mot den formationen. Men som jag är inne på, alltså Joakim Nygård, Per Åslund, Tomášek, de har ju så många olika ingredienser som gör att vem tar vi bort? Hur ska vi, liksom, han kan driva spelet, han kan dra ner på tempot, han kan göra genomskärande passningar. Mm. Så att jag ser inga tecken på varför han inte skulle leverera ett slutspel. Nej, men tänk också att han också i sin tur är så flerdimensionell. Ja. Det är inte bara att han står och bombar skott på ett ställe eller någonting, utan han kan göra härliga dragningar, han kan avsluta med one-timers, ja. Han kan spela fram, han kan vinna dueller. Mm. Ja, men precis så att det går liksom inte att coacha bort en sån spelare. Sen måste han komma in precis som alla andra, komma in med en bra känsla, bra självförtroende i ett slutspel. För alla spelare, det ska man veta, alla spelare har bra och sämre slutspel, men jag ser ingen anledning till varför Tomášek skulle ha dåligt i år. Jag frågar ni vad man hittar i ett lag som liksom övertygat så pass mycket i ett givet topplag på väg in i det här slutspelet som stundar. Men det finns väl kanske några saker. En som direkt kommer till mig, jag pratade med Thomas Metell här för några veckor sedan, och sa han just när svackan var som tydligast att i början var vi bra. Då gjorde vi defensiven på så som vi skulle. Sen har vi börjat tumma och killarna vill ta sin egen båge och hitta på. Och plötsligt ser man mänskliga. Så där har ju varit nyckeln att få ordning på det. Sett bättre ut innan uppehållet, men kommer ju vara en faktor. Ja, absolut. Och jag tror fortfarande att det finns steg att ta där. Och när vi säger försvarsspelet ska man väldigt noga att försvarsspelet som en enhet, alltså en enhet om fem. För jag tycker att det är inte bara liksom backarna som försvarar, utan det gör man som fem. Forwards spelar inte klart situationer, backar lite lösa, lite svaga, mjuka framför mål och så vidare. Så man är väldigt, det är väldigt viktigt att betona, jag tror att Thomas är väldigt noga med det här att man försvarar som en enhet, att alla måste göra sitt jobb. Mm. Om man går in på liksom lite spelarkritik i det här också, som sagt, målvaktsparet hade varit svajigt på slutet, och Legacy kom in här och gjort det bra. Mm. Men med Lindbom, de behöver ju båda tillbaka på hög nivå. Absolut, det är superviktigt. Men hur många målvakter de har haft nu på slutet som har roterat, nu är Legacy tillbaka och varit bra, även om den första matchen var ju mindre bra. Men absolut, superviktigt. Carl Lindbom behöver att komma in. Det ryktas om att han är på is igen. Han behöver också komma i form. Mm. Så man behöver både lägga sig och Lindbom i bra form om man ska gå långt i ett slutspel. Mm. Och så har man fått igång Micke Lindqvist. Du fick ju precis innan uppehållet här, på se om det kan hålla i sig. Det är också liksom en spelare de vill ha leveranset av, såklart. Ja, men det är så viktigt. Han har ju gjort sex mål innan Modo-matchen. Har inte fått kanske den rollen, den istiden heller, som man är van att ha. För att det är en extremt bred trupp och hög konkurrens. Men han har jobbat på i det tysta, blivit lite liksom åsidosatt stundtals, men han fick utdelning mot Modo innan uppehållet, och det tror jag var jätteviktigt. Man tyckte att man såg det i alla spelare på isen, hur glada, hur lätta de var för Linkans skull. För det här är en spelare som är väldigt ödmjuk, vill göra rätt för sig, men det har liksom inte riktigt stämt. Alla spelare går igenom sådana här perioder under sin karriär, och det har varit i år för Linkan. Allra tydligast såg man det på honom själv. Ja. Alltså, han pustade ut efter det här målet. Ja, det sätter så tydligt liksom tandskydd i sändning eller i tv-rutan tidigare, som Micke Lindqvist där. Men det var kul för han, för jag tycker han hade jobbat och förtjänat det där också. Ja, men efter 19 mållösa match, så är det klart att det var skönt att hänga dit en för Linkan. Ja, men vad säger man egentligen, Staffan? Det går inte att ge så mycket annat än en fem, va? Eller? Ja, det beror på hur många, om det är fem av fem eller fem av tio. Så det beror på hur man ser. Men om vi säger fem av fem så är jag enig med det. Så då tycker jag att de har träffat rätt. Målvakterna bra. Karl Dahlström har varit landslagsspelare. Tomášek, fantastisk.
Grolo tycker jag gör sitt. Skulle inte vara en flashback, är inte en flashback, men gör det han ska. Så att, absolut, jag ser ingen anledning till varför de inte ska ha högsta betyg på nyförvärv. Är det ju ingen som behövt skicka eller känna att oj, den här funkar? Nej, och målvaktssidan var väl det som man flaggade för. Är Carl Lindbom redo? Lägger sig, var står han? De har väl levererat på den nivån när man kanske över i Carl Lindboms fall än man hade förväntat. Han har varit väldigt bra när han spelat. Ett redan starkt lag. Ska man kunna göra det ännu starkare? Wallin och company tror att de är ute och letar. Och om du tittar spåkulan och säger här skulle de kunna ha något. Men är det någonting som man behöver, så är det möjligtvis en back, en speldrivande back egentligen. Jag menar, i en drömvärld så skulle man få vara Theodor Lennström i den formen han var. Han har ju bara spelat 11 matcher där i Schweiz, så att jag tror det är högst orimligt att han ska komma. Men det jag hittade en liten spaning på, Lukas Karlsson, en gammal Brynäsback, har spelat i Rockford. När Mittell var i Chicagos organisation, då spelade han även tillsammans med Carl Dahlström, Victor Ejdsell. Han har utgående kontrakt, är idag i Floridas organisation, det vill säga farmalaget Charlotte Checkers. Kolla på hans siffror där. Förra året 54 poäng på 61 matcher, i år strax över 40 tror jag han är projected. Så att det skulle kunna vara en intressant spaning. Även om jag tror att det är ingen panik i värvningssituationen i Färjestad, så skulle det kunna vara intressant. Vi sitter på envägskontrakt, men som du säger, det är inte så mycket pengar han behöver släppa då. Det är slutet av säsongen. Jag tänker man ger en signing bonus. Kanske ger han ett 2 eller 3 års kontrakt på sikt. Ja, varför inte? Det finns en tydlig koppling. Ja, spännande. Ja. Se, man kan vara ett namn för Färjestad att signa i det här läget. Ja, som läget är så i alla fall i grundserien finns det ingen anledning att tro att de ska missa topp 2. Sen är det frågan om de kan hinna ikapp Växjö där uppe då, och om det spelar någon roll. Nej, det spelar nog ingen roll om du kommer 1 eller 2 mer än att ta upp kammen och bröstet utåt att vi vann serien. Men det är, man ska komma ihåg att slutspel är extremt små marginaler. Det är klyschigt, det är tråkigt, men det är väldigt, väldigt sant. Det finns åtminstone skulle säga 4 lag som har väldigt goda chanser att vinna. Och Färjestad är definitivt en av dem. Men man ska ha en bra resa, man ska pricka rätt med självförtroende, målvaktsspel, powerplay och så vidare. Men om jag får tippa på förhand så tror jag att de tar sig till final. Jag tror inte att de går hela vägen. Alltså, jag sa guldtid. Då får man stå fast vid det som har följt upp med en bra säsong. Intressant att följa vägen framför Färjestad.